Där Sebastian Vendel Martinez före MMA-nytt med Johnny Thomas som möter Ilaz Zabalai på Fight Club Rush 8 den 6 mars. En historisk gala, den första svenska galan att sändas på världsledande UFC Fight Pass. Och Johnny, hur låter det egentligen att gå din andra match på den största streamingplattformen i världen för kampsport? Alltså det är grymt, det är en grym känsla att få ta ett sånt kliv. Så jag är skitglad. Och jag kan tänka mig att det måste väl bli lite lättare att springa den där sista kilometern, att vakna lite tidigare på morgonen, göra de där sista armhävningarna när du vet att du kommer synas på ett så stort plattform. Ja, absolut. Det är grymt. Och på tal om det, hur har träningen varit nu? För att du har ju ett väldigt bra team med dig, och i det teamet så har du Amir Malikpour som senast mötte din motståndare. Jag kan tänka mig att du har mycket kontakt med Amir. Ja, jag har mycket kontakt med Amir. Träningen har gått jättebra. Som vanligt liksom. Men det har varit lite extra nu. För att, som du säger, UFC Fight Pass. Och ja, det finns inga förlorare. Jag ska bara vinna den här matchen. Och det känns i alla fall från mitt perspektiv som att det finns kanske lite hetta, lite rivalitet sådär. För att jag pratade med Ilaz innan och han sa att han vill få lite revansch på Amirs lagkamrat. Är det någonting du har hört något om? Nej, alltså jag har inte lyssnat på... Jag har bara fokuserat på mig själv, så jag har inte hört något sånt där. Men han får komma med det han vill komma med, så får han kommer få svar tillbaka. Och vad är det du förväntar dig att han kommer med? Liksom när du ser på hans stilmässigt, liksom, vad tycker du är till exempelvis hans största styrka? Liksom någonting som du måste verkligen se upp för? Alltså, om jag ska vara ärlig, jag har inte kollat så mycket. Jag vet inte så mycket om han. Han är lång, han kommer ha bra reach. Så ja. Jag kommer göra min grej bara. Så får vi se hur långt det räcker. Förmodligen så kommer jag knocka han. Okej. Det är det fansen gillar att se. De ser explosiva avslut. Tänkte backa bandet lite grann till din proffsdebut på Brave. Jag var där och kommenterade den matchen. Väldigt dominant prestation. Du sänkte honom två gånger tror jag. Det kändes som att avslutet hängde i luften. Men han var så otroligt tuff. Han fortsatte framåt oavsett. Är det frustrerande att möta en sån fighter? Alltså, de är tuffa de här afghanerna. De tål mycket stryk. Jag kände mig ändå lugn. Även fast jag sänkte han några gånger så kände jag ändå att jag har den här matchen. Det är bara att fortsätta köra som jag gör. Så kommer jag ha vinsten ändå. Så det var inget så här som fick mig att tänka vad fan händer nu liksom. Utan nej, jag körde bara på vidare. Det är som du ser, det kan vara frustrerande att möta sådana fighters. Men alla fighters är inte som han. Och jag tror inte Elias är som han. Vad känner du är den största lärdomen du tog från din proffsdebut? Det var nog att komma in där och känna sig liksom lugn, 5 minuters rond. Att inte bara gå in och kötta direkt och vara helt slut i andra ronden. Utan att man liksom håller en jämn nivå hela matchen och kunna prestera alla ronder. Det är nog det som... Det är nog det som jag lärde mig mest av. Någonting som låter som det kan funka för dig långsiktigt också. Avslutningsvis, din match mot Ilaz är den första på huvudkortet. Det vill säga den första svenska matchen att faktiskt sändas på UFC Fight Pass. Vad kan fans i Sverige och världen över förvänta sig från ert möte? Ja, så jag har sagt det förut, jag säger det igen. Det kommer bli ett krig. Och ni vill inte missa det här. Det är bara att kolla alltså. Det är bara att kolla. Jag kan säga både som reporter och som kommentator, jag går i god för det där. Jag tycker absolut inte ni ska missa den matchen. Det är en historisk match trots allt, den första svenska matchen på UFC Fight Pass. Och det är någonting som alla riktiga MMA-fans ser fram emot. Johnny, tack så mycket. Lycka till i matchen. Tack så mycket.